Jag ska förenkla så långt som möjligt och det är så att jag multiplicerar in den här x upphöjt till 3 i parentesen. Och då använder jag mig av en potenslag som ser ut så här då. a upphöjt till x gånger a upphöjt till y. Det är lika med a upphöjt till x plus y. Så det jag får här då, det där jag får x upphöjt till 3 gånger x upphöjt till 4. Det är detsamma som x upphöjt till 7 x upphöjt till 3 gånger minus 4, det är minus 4x upphöjt till 3. Och sen utanför här så har jag minus x upphöjt till 3. Jag sorterar ihop det här lite grann. Jag har ett x upphöjt till 7 här. Sen har jag minus 4 stycken x upphöjt till 3, minus en till. Så det blir 5x upphöjt till 3. Sådär.